Kötü tetti. Kaplaksın. Aynen. Yani. Men så stod det förra gången också i någon minut och sen så liksom stoppade. Alltså, hitta någons profil i den här jävla YouTube. Söker man på namn då får man ju upp allt annat än profil. Ja. Jag vet inte, du kan ju skriva PUBG, Squad, Helt. Så. Vilt i kärk idag. Ja. Så jävla torr i ögonen. Skruva upp gipsskivor i taket hos Erik. Fick man hälften av gips i ögonen känns som. Ja. Ja. Skyddsglasögon, det är ju för... Nej, men vad fan, hade du egna glas? Ja. Ja, de funkar ju. Ja. Sådär låter som. Berylen. Är det något nytt favoritvapen eller är det bara... Nej, det var det jag hittade. Ja. Jag hade inte så mycket att välja på. Det var beryl eller us. Jag tog en beryl. Ser du någon bil? Nej. Båtar av två stycken. Ja, jag tror att det blir båt. Ja, det var sten. Jag har en båt också. Folk hoppar sådär. Ja. Har vi otus har de sett att vi tog båten och kanske de bara springer ut på beachen och ska suta. Vi får se. Sätter jag röd punkt där. Imorgon ska vi på bio, jag och Emma. Oj, är det... vilken blir det då? Jåken. Ja, den ska ju vara bra. Jag har inte varit på bio sen. Hannibal tror jag, den senaste vuxenfilmen jag sett på bio. Ja. Det var ett tag sedan. Oh, det kan man ju säga. Fan, var... En kollega jobbar ju på bion lite extra, så han brukar ju gå på de där klassikerbio och sånt. Ja, han går ju på allt, men
Så hade de kört Mad Max. Ja, det tror de kallar, jag vet inte om de kallar det klassiker. Då kör de väl två omgångar. De kör en vecka en visning och så veckan efter kör de samma film en gång till. Har de kört Mad Max, så var han i sal 2. Och så gick han och en kollega, eller han och en kompis, gick andra veckan då. Då var de helt ensamma där. Så då kunde, ja, som de jobbade där så gick den ena killen och hämtade liksom kontrollpanelen och ställde de in skärpan och skruvade upp ljudet lite. No. Perks. Han hade själv inte trott att de skulle köra den i, oj, det här var kök, att de skulle köra den i sal 2. De brukar ju köra den i mindre. Ja, det skulle vara kul om de körde lite annorlunda filmer ibland också. Ja. Bara fylla ut tiden liksom. Skulle ju ha som man fick request då. Ja, men lite så. Typ här får ni rösta på vilken som ska visas nästa. Eller att man kan hyra en kompisgäng. Kolla på gamla splatter. Det kan man väl redan göra. Hyra Ja, för man en. kan ju ha konferens där så det borde väl inte Precis. vara problem. Så hittar du en sån. Kör lite trick. Ser du mig när du står? Vänta, ska jag... Han går av. Den är över. Han går av. Nej, inte in. Fan också. Min motorcykel. Men jag får upp farten alltså. Nu så. Ja. Ta en screenshot. Fan, är ändå rampen här. Så. Flask. Guldfiskminne man har ibland när man lotar. Ibland blir jag lite orolig för mig själv faktiskt. Sprang jag in i samma hus jag nyss kom ifrån. Ja. Och sen hade jag glömt att lota övre våningen, såg jag.
Ja, det hade jag varit också. Team. Ja, vad ska man säga? Eljest. Team Senil. Ja, Team Senil. Kommer inte ihåg vad det heter. Nej. Hade du soppa? Nej. Jag vet dock inte om... Ta med för sig. Ja. Letar du något särskilt? M24 eller någon sniper eller vad det var, men ingenting. Ja. Något sånt har jag inte hittat. Just det, det hade jag också varit. Då har jag nog varit där inne också. Off-group är någonting du behöver. Ja, tack. Sen är det sant. Är det någonting du ska hålla utkik på Black Friday? Jag, ja. Mm. Fast bara... Vad heter det? En typ USB arkadsticka eller fightstick. Okay. Tyckte de var lite, kände så här. Mm. 2000 spänn. Ja, det fanns väl någon för 1000 också. Men... Jag vet skapade. 2000 när delarna kostar. Ja, så där är ju för sig alltid. Men det kändes, om vi säger så här. Wow. En vanlig kontroll. Sen vet jag att det är klart att det är lite dyrare knappar och en annan sticka, om man ska vara sån. Mm. Men det är liksom 200-300 spänn max. Så okay. I vissa fall går från 700, om vi säger så, om det skulle kosta så normalt en handkontroll från 700 till 2000. Det är så, här. Mm. Så jag misstänker att de har ganska bra marginaler på dem. Och då kan jag tänka mig att de kanske sänker. Här har du grejer. Titta, tack. Ska vi tanka? Ja, det ska vi. Får slänga det här. Ta upp dunken. Hoppa av. Ta upp ammon. Så. Hitta inga first aids. Skapligt med bandage. Nej, jag har 4. Ta 2 av mig. Nu. Jag har 7 bandage. Om du 19. Vill släppa något. Nej. Ja. Jag hittar en M24 på taket. Jag ser. Jag hade ett extra mindframe någonstans. Ja, det är fullt nu, det är full gas. Ut på kusten. Ja. Frågan är om det blir kusten. Man kanske ska stanna lite innan, typ. Ja, det är... Försök kolla kartan där, ja. Så måste vi ta oss igenom hela kälteren och dödsbacken av Milte. Sviter sen nästan.
Fick slutcirkel i Pochinki. Han spelade med den här, vad han nu heter, maskinskompis. Ja. Så sista cirkelbiten var i den här rännan i Pochinki. Så då smög jag ner bakom dem genom det blåa avrätta fem, eller tre kanske. Materialen upptag. First aid, ja. Mm. En boost, hoppas inte någon kommer. Då laddar jag en bössan så länge. Mm. Den var tom. Så. Jag kör en dimmark i den. Ja, om vi ska gå dit. Det är samma som innan. Ja. Ingen minns en fegis. Spenen. Och där och husen, helvete. Det här är en kortskada. Här är livsfarligt. Här ja. Plär rakt framför oss tror jag. Eller såg jag svinen. Ser ingen. Det hade någon ställt en bil. Det finns en wall ride up. Fan, det tar en stund att få igång motorn igen när man har... Ja, vi levererar loot till dem i alla fall. Mm. Och så får de... Ja, träffa en så vi tar... Nej. Jag sköt ett staket i stund. Ja. Alltså, de vill loota oss. Smaka det. Ja. Lägger damer märke till era kvalitetsur? En ryggar som frågar. Som jag också trodde var att en del kvinnor skulle uppskatta uret och förstå att man är en achiever. Så här 10 år senare kan jag dock summera antalet gånger en kvinna visat uppskattning över min klocka till 0 gånger. Mm.
Det är som att ha häftig motorcykel. Det är ju bara killarna som, så här pojkvänner som tittar ut. Det var ju kommentarerna här också. Bara. Jag har bara fått manliga kommentarer. Så var det någon annan som påpekar. Bara, jag är också en fin klocka, men det är bara grabbar som kommenterar. En annan rolig tråd var typ bögar och gym. Något sånt hette den. Mm-hmm. Som någon la upp igår. Och så var det någon som typ hade gjort enligt sig själv då, någon undersökning på vilka gym man skulle passa sig för om man ville undvika bögar. Det gällde Stockholm. Och så hade han liksom skrivit en kommentar. Han började med typ sats, T-centralen, sånt, men centralen, vad fan det stod. Och så bara bögrisk, hög. Och så hade han en berättelse om varje ställe. Och så bara sats någonting annat. Bara bögrisk, låg. Ja. Det är lite fascinerande att det finns någon som antingen är han på riktigt och har gjort det, eller så är han ett troll med bra fantasi. Ja, jag vet faktiskt inte. Det kändes udda. Han hade många upplevelser. Jag tror inte det var någon som kunde, någon annan som kände igen sig i det. Ja, mycket män som runkade i duschar och i bastun. Ja. Det var kul. Jag går ut och kollar efter båt efter jag låter klart. Ja. Fan är det med AK:n? Kan man ha ett 4x på den? Träffa den då? Det är... Nej, det gör det. Jag tror att det hellre tar 4x på M4 och tappar. Ja, det är nog större chans att du träffar. Det känns som det. AK:n är bättre på lottosprayer och sånt där. Men det är ju som sagt, det är konstigt hur de förklarar att första skottet missar. Det är ändå konstigt. Kan jag tycka. Det borde ju sitta där man siktar med alla vapen. Ja, sen får man ju ta hänsyn till utgångshastighet såklart. Ja, och längd och sånt. Ja. Men det känns som att kulan liksom viker av. Så ramlar ur bössan. Ja. Då undrar man ju. Släng. Man vet ju inte hur många gånger man gjort det med karen. Att man siktar mitt på huvudet. Alltså. Det Nej. Finns inget snack. Och sen bara. Shup. Det är då jag menar. Så kan man ju se typ kulan slå ner bakom fienden. Men ändå liksom inte rakt bakom. Och ser så här, lite snett till höger eller vänster. Så bara, ja, det är skitkonstigt då.
62. Ja. Så. Fin dräkt du har på dig. Mm. Kostar 20 000 BP allt. Mm. Tänkte jag bränner allt jag kvar. Jag tycker fötterna är bäst. Jaså, de är inte riktiga. Så tofflor. Okej. Till bil. Eller? Nej. Krigar han. Skoter, armbåt. Tja. Var det en skoter innan? Mm. Det såg inte jag. Han är jävligt svår att se. På sikten. Mm. Ska vi satsa på gul eller nej? Det är ganska mitten. Mm. Där har vi varit för. Ja. Den där rumpen. Ja, de kan vara jävligt luriga att upptäcka. Du har inte skit mycket soppa. Nej, men det var därför jag slutade boosta för en stund sen. Okay. Muta ljud. Ja, titta, jag åkte in i väggen. Den är osynlig. Aha. Där åker plan i alla fall. Mm. Där släppte han. Det är ju nästan inne i Millbase, tror jag. Det där, ja. Flygfältet. Kan nog vara bortanför. Nästan.
Ja, du tänker att det är där. Ja. Ja. Ja, jag vet inte vart vi ska gå i land. Gå in någonstans på. Här. Här blir bra. Ska jag vilja ha toggla mellan ett och två, eller första och andra vapnet på en knapp. Ja, det är det jag har på mouse wheel up and down. Ja, jo. Jag har 10 bandage och 2 energy. Jag har fyra first aid. Så. Tack. Det här är hälften av bandage. Ska vi se hur det ser ut här nu. Nej, det är en spån va? Står en bugg ute i skogen. Norrut, men det tror jag är en spån. Två hjälm här inne. Om du Jaha. saknar. Okay. Ja, Allt min då. 14. Då slänger vi M4. Jag letar sikte till min SKS. Ska du ha kikpad eller något? Nej. Hade du tuggstock på din? Ska kolla. Nej. Finns 556 här inne. Nej, det har Och jag så att det räcker och blir över. 762 också. Det kan jag ta ett mangal. Inne i hörnrummet. Fel. Ja, nej, då är det bara ut och ...34 pers. Bara ut och röja. Eller du Ja. behövde ett sikte, sa du det? Ja. Får vi lota nästa hus också. Ja, två gånger spånen. Det är så jävla dåligt så det räknas inte. Det är lite som ett fyra gångers utan zon. Täcker hela skärmen och sen. Men. Krigen granater. Ja, inget bättre sikte till dig. Är det här nere på röd marken? Ja, där krigar någon. Sen lät det väl som att de andra var uppe i skogen här, eller hörde jag fel? Ja, närheten här någonstans. Ja. Du, cirkeln är ju på väg, så jag undrar om vi ska röd, om vi ska kolla. Röd blir utpushade. Ja, Så det var då. de springer säkert längs kusten emot oss. Det står en bil där nere mellan husen och käke. Hur pingar den? Står i vägen. Står en längre efter vägen också.
Ja, en står ju i huset. Typ vid muren på huset längst till höger, det stora. Där, nu hoppar han in i den och tar, nu kommer de att ta den bilen. De är två i den, kommer rakt emot oss. Tre, nej nu måste vi börja, ska vi skjuta? Nej, nu är de, nu kommer de rakt emot oss. Tre pers i bilen. Nej, de åker inte rakt emot oss. Ser du dem? Ja. Ja, vi kan ju följa efter dem och titta på dem. Den drar man bara in. Ja. Kolla vart cirkeln blir nu. Till bil kommer bakom dem samma, jag vet inte varför. Jag tror det är en fiende. Vi kan ju hålla kanten här. Det är De stannar. smokat här, jag vet inte varför det är smokat här borta. Kanske var där de var på krig. Ja, vi har inget En kvar på dem. sitter, står den där under vingen där. Ska vi gå ner till här till kanten här då? Där är det smokat också. Han springer Ja. ju där. Det var en annan smok. Nu var det. Oj, jag är död. Nej, men vad fan. Cheat, jag tror han cheatade. Han kanske Skapel. stämmer. Det kändes som att en av dem kanske. Tror han cheatar? Nej men dra åt helvete, kinesjävel. Känns ju som att han bara... Det är inte så att han ser mig, men då träffar de. Han vet ju att du sitter där, det är det som är, men han sköt. Sikte så. Ah, synd. Ja, de har ju skjutit och gjort ljud. Någon borde ju komma och fucka dem kan jag tycka. Slut på ammo om inte annat. Nej men du, de där, fy fan. Alltså de hade ju två helt olika vinklar på det. Vi ska... Jag ska köra ett FK. Jag tycker det var lite... Varför gör man sådär? Det var oklart vad som skedde där. Vad de pysslade med. Nej, han står ju bara och skjuter med M24 bredvid. Han ser ju inte mig heller. Jag späckar dem, ja. Du kan ju kolla streamen så får du ju se om de... Vi får se om de beter sig skumt. Då är det ju bara report. Ja, det där är report. Fan. Ska se vad de hittar på. Vem var det som du tror? Ditti03 var han som sköt. Han stod ju bara typ sköt med M24 hela tiden. Ja. Ska se han, för jag tror inte att... Så om de cheatar tror jag inte det är alla som är i det teamet. Utan, ska se nu, nu har han tagit L. Den var knockad. Ja,
Jesus, ja. Han dog, den där som du tänkte att han kanske cheatade. Okej. Okay. Fast det var ju någon annan som var med SKS som bara typ matade i träd. Men det är då. De har mini, har de. Två har mini och en och car. Han var nog... Han hade kanske varit mini. Eller bara papp, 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 papp. Ja. Om någon cheatar så var det kanske han då. Men jag är inte säker. Stryk får dem. De... Maj går. Hon är väl bara... Den är kille där. Han kanske bara är duktig. Det är inga automatiska headshots eller något. Jag bunde om lite grejer, får se. Kommer du, blir du anklagad för cheating? Nej, weapon 2 på scroll bak och weapon 1 på scroll fram. Oj. Här, homosexuella män på gym. I denna tråd diskuterar vi homosexuella män på gym, framförallt på gymkedjan Sats, men även andra kedjor och problem, diskrimineringar de bär med sig, antingen medvetet eller omedveten. Ja. Jo, men nu har Sats T-centralen, bögrisk, hög. Odenplan, hög. Sollentuna, hög. Väsby, låg. Märsta, låg. Den här märker Sats Arlanda, nerlagt. Bögrisk, hög. Men är det nerlagt så borde ju risken vara obefintlig. Kanske var hög risk när det var igång. Jo, det är väl det han menar. Alla flygbön. Ja. Vad blir det här då? Kurva. Okej. Han hade inte spelat så mycket än det jag kollar på. När man kollar på PUBG Stats. Okej. Brukar väl indikera på att det är ett nytt konto. Mm. Det är nog Shoma som går andra kurvan. Eller kust. Vad fan är maskin. Andra kurvan? Okej. Okay. Maskinkurvan. Har någon som sköt en flare nu? Ja, då får han en burdum. Det enda han kan få.
band om att fel. Man fixar direkt. Så. Ja, vill jag väl ta han på maskinkurvan. Mm. Jag vet inte hur många. De andra glädjer vidare, tror jag. Mm. Två igen finns här inne i kök. Ja. Har du en sniper kan du få ett 8x. Nej, med tant då. Nej, jag har inga bra grejer heller. Cirkeln är på stallbök. Han borde ju hunnit lota sitt. Frågan är vart han går. Nu byter jag vapen när jag zoomar i kartan. Han tar bil i kurvan. Ja. Han åkte härifrån. Han åkte till sydväst. Vi kan gå tillbaka och ta buggen och dra in i cirkeln. Ja. Ja, det är med att zooma sikte 8 gångers. Det får man glömma. Alltså, funkar inte det heller? Nej, det blir ju token. Mm. Jag använder aldrig det så. Ja, får se om det blir token. 6-6 är väl ändå något sånt. Tror du om bollen då? Ja, fina. Skar 2 väst finns. Mm, inte en 3. Fem bandage kommer då. Man tar ett första hela mig. Thank you.
Snälla. De är trasiga, de här. Han har en komp till dig. Det finns en tre rygg här uppe om du vill ha också. Slänger den på ryggen. Kikpadressen. Bra för mig. Minns inte hur planen gick. Snett Stallberg kurvan typ. Eller ja, jag snackar väl. Okej, okay. Så det kan ju. Det är ju folk. Toppen av cirkeln. Hur gjorde du nu då? Ja du. Kolla på kartan så ligger jag uppe nu. Kom inte överens med den här bunden riktigt. Känns lite otydlig kontrollen. Där är det blod. Fan, han ska... Kolla om det är loot. Det borde ju vara. Ja.
boost kan de ju göra. Men DNR kan väl ligga någonstans också. Jag kunde mata på mitt 8x på någonting. Kille fått smisk. Mm. Så bra. Extended quick draw. Ska vi gå ner till husen här nere och kolla? Yes. Plan. Kanske vi kan. Vi ser. Är det ljud det kommer härifrån? Var det lootat eller? Nej.
Vet du hur långt vi ska rycka fram? Bil. Ta skydd. Bil nerifrån. Ja. Den kommer gå sakta uppåt så vi ska ju spraya den så fort vi får chansen. Titta mot den. Alltså. Här kommer den. Nej, jag tar den ensam. Fan, rik. Jo. Oh. Nu stannar han. Byt position snabbt. Han har stannat här vid... Nej, det har han inte. Vart fan är han? Här stannar han. Så han kan ha gått in i hangaren. Och så bara lagt sig ner. Får jag gissa så är han i hangaren. Fy fan. Skitnöd. Ja, jag dundrar in i hangar. Okej. Okay. Fan då. Jag undrar om man har slängt. Tänk om man har slängt sig om man sitter uppe i... Tornet kan ha sprungit upp i också. Jag går och tittar. Och nu tänkte jag det här lilla tornet. Här ja, ja precis. Det fanns ett till där. Det finns ju till. Ett pott. Ja, där. Om då skulle han ha sprungit. Han kan ju bara ligga ner här någonstans. Akta den här hangaren. Jag bara kika in lite. Men jag har noll ammo till den. Jag har. Okej. Springa och ta den så. Så ska vi se. Vad i helvete hände här nu då? Nu ser du. Fan, tog den här vägen någonstans. Där, tror jag. Nu kör vi illa ju. Man kan ju bara sitta någonstans också. Verkar vara mer vänster om oss också. Ja, oh, men det är någon här också. Jag tror den är precis nedanför oss här. Där är det folk i alla fall. Locka en till här vid. Locka en till. Ja, en ännu närmare också. Ja, närmare? Ja, lite närmare oss. Här kommer han. Jävlar, han sprayar mig. Ta han. Det går bra.
Men du, vi har folk du. bakom oss. Ja. De är bakom stenarna. Fan. En bakom träd och en nedanför stenen och sen. Han meddar bakom träd. Ja, det måste också medda. En kommer upp sen på mig. Två är på mig, allihopa. Nej, var du iväg? Det är bara skjuta, fan. Ska han pusha sig helt öppet? Det där verkar ju galet. Hur fan kan han? Ja, pika samma håll igen och det. Varför? Nej, de fortsätter att springa uppåt här längs cirkelkanten. Jag trodde de skulle bli pushade av det teamet som var nedanför dem. Oh. Fight precis där de är. De tog dem. Fem pers kvar, varav de är två av dem. Fyra kvar. Två mot två, kanske. Kommer de att ta hem det? Skaren var inte så dum. Idag. Alltså. Är spökjägare en stor mediebluff? Ja. Kolla in skorna på den här. På dig? Nej. Den är... Fina. Redliga tassar. Ska vi pusha Katka? Spännande.
Jag vet inte om det är en jättebra idé. Eftersom det är öppet och de antagligen har bättre gjort. Men de antagligen är fyra. Fast det är oss. Jag menar det är svårt att smyga sig dit. Folk med oss, fan vad kul. Jag tar taket här uppe. Jag vet inte om det är bara en med oss eller två. Jag tar taket här på garagen. Nej, men han är med oss ändå. Ja, då är det. Ja, han tar ner det. Tre stycken. Gjorde han det? Okej. Okay. Yes. Se om man ska ta bilen och fly. Jag har revolver och jag har en ump nu. Det är bara jag kan köra. Jag är med. Tror ni kvar i tre stack. Tror han var längst upp. Smyger in till den. Han klirar en ruta. Vem klirar en ruta? Då är han. Här kör jag en molotov. Han sitter och väntar på mig. Nej men dra åt helvete. Han är död. Kolla min liv. Sur måste vara. Han hade aldrig fått dig ändå. Jag ska köra ett första in. Den skulle vara bättre än så här. Funkar bra för mig när jag gick upp i ryggen på. Mm. Jag redan hade skjutit på. Ja, då brukar det gå bättre. Och lota klart här bort. Mm. Han dog direkt. Tvär dog. Vilken sneaky. Ja. Ligger här in i sin taxstock och ammo också, för jag har en länge. Jag har en ump och en hus. Ja, jag slängde min. Här har du extended av. Ska vi gå till bordet? Ja. Oh, vi är i cirkeln. Då borde vi. Nu kom det ut plan där precis va? Vart fan är det? Ingen aning. Tänkte inte. Det var inte. Nej, det var ju någon som sköt en flare. Ja, någon har tagit en burdum. Jag tänker första vanliga droppsplanet. Undrar om det var det. Det borde ju vara massor. Jag tror att det kan vara det som flög förbi.
slänger min SKS här. Kan du ta? Oh, nice. Slänger jag umpen då. Så skulle jag behöva 762. Men du, här, ta allting. Slänger jag. Tack. Har du 30 bul och 556? Ja. Ja. Slänger jag där. Red dot, inget du är intresserad av? Nej. Ja, sikt också. Jag går och hämtar bilen mot Gatt. Ja. Kan vi ta nästa crate? Kik, där hade du. Yes, det är sikte jag helst vill ha. Kan få 4 nu. Ja, gärna. Var någon som hoppar Gatka? Ingen aning. Borde komma till plan. Ja, jag tycker det. 30 buller 556, sen är han bara 20 bandage. Någon boost. Jag har inga first aids. Det är dåligt. Da. Nej. Ja, så. Alltså, jag har några boosts. Det är lugnt. Det är first aid. Okej, jag har bara ett. Okej, då så. Hade du någon 4x då? Ja. Tack. Får du 3x om du ska spraya. Yay. Ja, vad ska vi göra då då? Ja, det är folk uppe på toppen då. Såg du som jag skiter. Så direkt upp på sjösikten. Ser han fort? Jag ser ingen. Nej, han gick ner bakom krön. Han var precis längst upp. Okej. Ja. Här kan man se. Mm. Jag kan väl kolla om det. Kan jag åka ut till kusten? Det är folk på Gatka. Högra delen. De har en burdum. Han står vid burdumen. Vi tar. Fan, han rör på sig. Den där. Ska vi skjuta sönder den? Undrar hur många de är. Jag har sett 2. Men du är typ precis nedanför det där huset med, där du kan stå på taket. Mm. Så tror jag burdummen står. Och sen så. Jag tror att de precis har kommit dit och lotar. Där, en står och tittar mot. Fan, han står och tittar mot oss, kändes det som.
komma upp på tak? Det tror jag inte. Hoppa på bilen. Ja, han står på tak. Hoppa ner. En är nere på botten. Men han hoppar ut och står på det andra taket. Ja, en är nere. Flamsa. Två där nere står och han sett. Jag vet inte om han har sett oss. Han står... Skjuter. Nej, han står, de står vid bur... Nu kommer burdummen. Nu var de inte bur... Ja, nu går de in i burdet. Ja, den borde vi kunna... Om de kommer upp hit... Ser det borde den? Ju inte vara vid husen. Ska vi kolla om det finns med grannan. Nu rör de på den. Nu rör de på den. Ja, det var lotat. De kommer rakt emot oss. Kom ihåg att den inte syns. Du kan inte se bakåt. Jag har en frag. Fan är den då? Här. Nej, den åker. Ja, den åker in i en skatt. Det är en bil efter också. Ja, ja. De skjuter på den. Mm, vi springer efter. Den där kommer ju upp. Den kan ju nog skjuta sönder. Lätt. De måste ju stanna för att kunna försvara sig. Fast jag tror bilen släppte dem. Fan. Ja, nu är toppen. Berget. Jag vet inte om berget tittar mot oss. Nej, den tittar mot burden. Ställt still. Ja, ja. Oh! Vad i helvete? Okej, kul kille. Det verkar husen här. Ja, det är en hel squad. Nej, de är ute på den där lastbilen. Chita. Ljusröken också. Nu kommer de. Kör sönder den här höbalen så dör. Nej, det är fast. Det är inte så jag kan inte säga. Fan. Jag fick en. Okej. Okay. Men. BRB. Ja. Jaha. Mm. Så en liten kärke.
Kolla om det finns bilar nu. Det finns en bunker. Ja, två squads på shooting range. Ja, en tre squad på körk. Kanske ska skjuta på dem då när det är två squads. Mm, kom igen. Jaha, nu ser jag. Vad sa? Jag har en DMR-suppressor. Nu är min field. Oh, jag har en SKS. I ansikte. Nej, en M24. Nu är det ju bra. Och 3X. Jag springer dit på en gång. Ja. Och 8X, vad fan. Hus. Här är för kunghus. Men vart tog min DMR-suppressor vägen? Jag har 3X till den. Ja. Råkar jag slänga den här någonstans? Eller läste jag fel? Suppressor handgun. Det är löjligt. Ja, skit i den då. Ska få lite höj här. Har de börjat skjuta emot varandra än, eller? Ja, de håller på. Jag vet inte om de är kvar av nu. Okej. Då är det en sån som sprungit i bunkern allihop. Jag ser inte en själ. Jag är där. Flares on night. Mm, två burdums plockar de i Jorgo, norra Jorgo. Intressant hur saker kan bara försvinna. Mm. Nu får du slänga siktet där. Jag ser vart du sitter. Nej, jag springer in där någonstans. Typ i shooting range. Ja, det har bara satt en ens. Jag har 30 buler 762. 55. Det är lika kast. Är det bara en kille så borde det räcka. Man kan ju springa uppåt hit mot det. Det är det jag menar. Alltså, har du... Tappar du dem ur sikte så att säga, kan de ju röra sig
kan ju vara bara en som blev överlevde där också. Just nu är jag jävligt öppen. Så. Ja, han tar motorcykel uppe på röd. Han tog motorcykel där och drog. Ja. Han var nog inte ens på röd. Han kan ha åkt till röd. Det lät mer som att motorcykeln stod till motorcykeln kom. Eller till. Kanske samma. Lotat här i alla fall. Den är öppen på den här sidan mot mig. Kan inte avgöra om... om han är kvar eller inte. Ja, ja det är lotat han har dragit. Två burdums i norra Jorgo då. Helt spännande. Mm. Det är säkert samma skåd. Mm. Två stycken i slutcirkeln, det var skitkul. Mm. Jag antar, fylls det på med burdums sen när cirkeln krymper? Jag tänker om du skulle, i så fall skulle du kunna ha fyra då. Ja. Ja, det borde man märka. Hulkenby här med. Det är stort. Jag suspekt att jag stod mitt ute på vägen. Det var det. Jag fick jag lära mig att jag inte hade full auto på. Plus. Ja, fint.
Olotat. Jävlar, det regnar. Alltså, jag hör ingen. Jag har hörlurarna på mig. Behöver du 762? Ja. Nej, ja. Ja. Plocka på mig lite mycket. De krigar borta i Chopsticks eller närmare. Mm. 3x är något du behöver. Ah, ja. Vi har en bil här nere om vi vill. Skriva. En AR var det trevligt. Okej. Mm. Vänta om jag sprunger förbi några sådana. Jag har en Vector. Men... Mm, grym. Har du inga kit till den? Jo, det är bara mynden kvar. Ja, då kan jag gärna byta. Du kan få en M4 som saknar mynning. Ja, nej, jag orkar inte längre med ammo. Skit. Ja. Och så har de 762. Hade du ett mag över eller? Ja, jag kan ta hälft. Här får du vägt och ammo. De där Burdummerna borde ju komma norrifrån. Eller så åker de in i Gatka. Nu kommer de. Så, alltså, fan vilken jävla king man är. Kom här. Stanna här, ställer vi muren så sprayar vi. Här är de. Tja, granat. Jag springer, jag måste... Vart han då? Vänster. Dra åt helvete, han är vänster, min ping. Du hör han ju. Han skjuter på mig. Ska jag pusha honom då? Jag springer. Jag kan inte säga att jag ser honom. Han har stannat med en bugge här borta. Jag kör en granat mot hans håll. Ja, nu har jag. Nej, det är en till. Fan! De är två. Vi har fortfarande inte sett Karjärn. Helvete! Tänkte ju säga, är de två så är jag fucked. Men en är här. Nej! Så kommer du mitt emellan dem. Tror jag. Jo. Måste kolla defken. Ja, jag var mitt emellan dem. Den blåa tog mig, han som var längst ut. Sen pushar den andra dig, antar jag. Det var en hel tillskåd. Det var ju fyra pers. Som jag ser bara att... Ja, de som dödade mig. Det är tre två. Pers var det. Ja, jag späckar två pers nu. Vi dödade ju de två första. Och de här står ju... Ja, en var knockad. Ja, jag ser att två är döda. Så jag tror inte att det är några fyra pers. I så fall så är de här två grabbarna på en till squad och så.
Men han är helt snabb att skjuta i alla fall. Ja. Det var bra gjort. Vi var snabbt ut med granaterna. Två granater på den, gick inte sönder då. Mm. Vektorn är ju värdelös att skjuta sönder burde dem som. Det kanske den är. Ja, den tar ingenting. Jag har försökt förra en gång, jag tog bara slut på skott. Ja, ja. Och jag dit för hets mot folkgrupp om jag surfar flashback medan jag streamar. Tråden heter judar som röstar SD. Den ligger i nationalsocialism, fascism och nationalism. Ja. Fast den var inte alls så elak. Frågan är jag den enda juden som röstar SD? Det känns lite trolligt. Det är det. Primorsklar bara regna ner på folk. Ta övre kvar. Vi tar övre istället så har vi bättre. Ja, det är utgångsläge. Sånt. Det är alltid mycket att gå upp mot övergården. Mm. Det är mer lot runt de här övre också. Mm. Ja, tar någon inuti så kan man alltid springa utanför. Då. Ja. Ska vi se. Någon går övre. Ja, men vi är ju två så... Han håller på att snurra runt. Han kommer att komma ner senare än oss. Jag tar den högra. Ja. Han vänder. Han tar de två med oss. Men de är inte här uppe. Han vek av och tog en längre bort. Jag tror att en gick typ min mark. Ja. Och den andra gick typ i mitten. Låta. Ta upp grejerna, gubbjävel. Sikterna vad jag behöver. Mm. Fan, här fanns det loot, men... Vet om jag ser dem. Fan. Vad är bästa vägen att gå då? Vi är i cirkeln i alla fall. Jag vet inte var det. Alltså, vart landar de på gul? Gul-ish än. Men den andra landar ju typ här i mitten. En landade gulish, den andra i mitten. Så då kommer de upp så kan de komma från helt olika ställen. Jag har fortfarande inte ett enda jävla sikte. En kommer här på mig. Genomför mig. Två stycken, tyvärr. Tre.
nej! Hur fasen? Va? Alltså, spectate, hur mycket liv har... Nej, men dra åt helvete, de där skulle vara döda allihopa. Ja, de fick inga sikten i alla fall. Inte det exet fick de. Ja. Ja, det är SKS och M24, så det var lite... Ja, fan, det gick ju. Men Vektorn gick ändå, fast jag inte hade sikte. Ja. Han måste ha haft tur. Jag sprang fram. Han sköt. Han var ju kass först. Han missade ju typ allt. Så jag tänkte, det är inga problem att pusha den här karen. Han laddar om. Jag vet inte om han laddar om eller om han bytte vapen. Så. Ja, det var... Fan. Det var två som såg mig på en gång, så det var liksom slut på en gång. Ja. Kul att det var tre också. Jag var säker på att det bara var två. Kärke. Jag ser många hoppar då. I alla fall två gubbar. Det ser ut som att de går mot jord. Ja, pass. Nej, jag har någon som går kärke. Två dudes. Tre. Kommer till. Inga med oss här, hoppas jag. Ja, jag tror inte. Inget fordon. Det var bara två hjälmar i ladan och en väska. Ja, ja. Mini 14 slängde jag i min lada. Jag släder istället. Titta, nu får jag 3x till den också. Beryll. Till beryll. Ja, då byter jag fan till den. Så. Och då finns det skar och mini om du vill ha. Ja, skar kan jag. Ja, mini kanske också. Skar och mini. Det är en sikte. Slängde jag. Flare, ja. Ja. Min markbotten, typ sovrum eller vad man ska kalla, ligger en skar med ammo. Sikte kan få ett hollow eller red dot. Inte så jävla hett något av dem. Kan du få. Ja. Coolt skin där på den här. Ja,
snart. Nej, nu måste vi döda dem här. Fan. Så, här får du 2x och där. Jag drar en pain, så pushar vi. Ska jag lämna flären här utifrån vi? Ja, det kan du göra. Det är ju... Sånt där ska man göra. Det är sneaky. Det är helt rätt. Droppa den här. Det är bara att du får skriva ner det på en lapp som inte glömmer bort det. Kommer på det sen i slutet av matchen. Ja, just det. Du... Bra flären. Ja. Do what now? Mm. Jag fick intryck av att de delade upp sig ganska rejält. Mm. Jag vet inte vad som är bra ställe att gå in i. Men... Nej, jag tänker att man tar det övre. Jag brukar gilla att ta övre ladan och så tar man, går man upp ett av tornen där. Eller inte ett av tornen, det tornet som är längst norrut. För då kan du bara stå där uppe och så ser du hela, i stort sett hela. Men ofta antar... brukar de komma runt, liksom, västra sidan. Men de kan du skjuta då från tornet. Fast du har inte hela. Vad ska man säga? Springer på radin. Men någon borde ju ha landat här uppe och redan lootat här. Ja, det är attraktivt den. Men kan jag inte påstå att jag ser någon. Men... Så där springer jag. Ping, ping, ping. De är på väg härifrån. Är de det? Ja, det var de. De ska pusha oss. Kul. Men du, vänta. De är tre. De ska vara tre. Vad har du sett alla tre? Två. Ja, vad är den tredje då? Vi kan springa efter dem där. Ja. Ska vi göra det, även om det är farligt. Den andra kanske längre fram. Ja, eller så är han längre bak. Han bara, jag ska bara lota lite till. Och snart kör man headshoten. Jag drar en energy så jag kan springa snabbare. Frågan är, springer de och letar bil eller ska de pusha oss? Ja. Lite Benny Hill är det. Ja, verkligen. Jag tappar dem i alla fall. Ja, det gjorde jag för länge sedan. Men jag springer mot husen där vi... Hittar de flären att dra. Jag skjuter upp dem. Ja, nu tar de hittar en bil. Ska de tillbaka och hämta sin kompis då? Stannar de, nej, de stannar där borta, ja. Jo. Jag vet inte om de åkte vidare eller om de är där någonstans och åker. Nej, de tog bilen och åkte därifrån. En sån här man skrev liksom... Se på replayen sen. Undrar om den tredje spelaren var med och han sprang före, eller om den tredje inte ens var kompis med dem. Man kan ju skjuta. Precis. Ta hämta flären. Ja. Ja. Nu ska vi dra den då. Ja. Kan ju plocka en bud då. Ja, ska vi ha vapen så måste man vara inne i cirkeln. Mm, man var ingen bil. Nej. Jag har ingen väst heller nu ser. Vi har en bil här framme. Vi lotar
bunken så får du mest. Jag behöver 8 kills från bil, ja. Kanske vi kan fixa. Det får du göra med AFK. VSS. Finns det kanske du har. Ja. Ja, nej, men också. Nu är det på riktigt. Nej. Det är kul så skriver, står det. Det ska vara. Kan se det. Oj. Hur full han är nu. Den här bunken här med. Ja, det gjorde det. Köken. Typ. Ett rödish. Jag kan nog inte se alltså. Vad fan åker vi inte fram till? Cirkeln och ta nästa då. Ja. Yeah.
Undrar hur många som skulle bli kränkt om man fick spela egen musik. Ja, jag vet ju vilken låt som skulle gå. Någon där man sjunger nigger hela tiden. Så det hade det. Jag släpper soppa snart. Det rullar en bra bit här. Jag hoppas att det kommer ner här för en liten vatten. Ja, det går bra. Jag tror att de hör oss med tanke på musik. Nej. Jag stänger av. Vart har vi... Där måste in. En liten bit till den. Har vi något hus vi kan dra den ifrån? Så... Ja, du har ju kurv här nere. Nej, om du bara drar den rakt in här. Har du någon boost över? Nej. Nej, nej. Ja, en kvar. Tänkte han. Lite alltså, att jag har ingenting. Jag ligger under, jag är minus. Jag tar där. Och bjud. Det måste vara fullt om vi ska kriga. Att planen kommer från andra sidan cirkeln. Yes. Nej. Gör den alltid det? Tar längsta vägen? Vet inte. Ingen aning. Det är första gången jag ens funderar över det faktiskt. Att du har väl tre hjälm av väst redan. Mm, den kan du ta. En aug till. Ta armen då. Där kom fan. Det. Jag sitter och siktar dit. Nej, han är uppe i... Där uppe är någon. Min... De är ute i det blåa. Knocka en, knocka en. Ja då, knocka en. Jag pushar dem. De ska fan inte... Jag meddar. Sen är det bara pusha upp en och knockar ut i det blåa. Ja, jag såg han. Han springer typ där borta. Ja, nu kör jag. Han dött. Nej, nej. Jesus fuck. En var inne. Här är de. Min bänk. Min granat. Där ligger den. Ja. En till. De är död. Han dö.
Jävla fags, jag måste medda fort. Ta inte meds, ta inte meds. Låt mig dra. Vänta, sikten. Fuck, vi måste... Vi har ingen. Det är lugnt, det är bara fas 3, det är bara fas 3. Okay. Vart ligger de, vart ligger de? Ute är det blå uppåt. Bilen är paj i alla fall. Jag borde gå och ta den där jävla... Här ligger en... Ta med meds. Ja du, det... Ska vi långt? Nej. Nej. Sånt där som är gött att vinna. De överraskar oss, vi vinner. Mm. Så är det, får man första knocken, det är bara pusha direkt. Vart är jobbigt för dem? Slutar de att de losar. Han var girig och började skjuta på bilen också. När jag satt bakom den så han, du är stört han. Ja. Där åker han. Skjuts det på. Jag ser mynningslammorna. Jag tror att det är helt upp mot Jasna. Alltså. Jag bara hittade två av liken. Han springer mitt på väg. Det gör det. Här, nu ska vi se. Jag har i och för sig ingenting. Jag har ett first aid och 29 bandage. Ett vertical, ja, ett extended och... Jag har tre first aids. Tre? Då kan jag få ett. Det är perfekt. Om vill. 9 bandage. Ja, men vi går väl åt det här hållet som... Här kommer det gå sakta. Fast det kanske inte blir något bra med det där huset. Så är världens kant här. Du skulle inte se oss. Nej. De kommer de från Jasna håll och springer över kanten. Och så har vi husen till vänster. De är ju fan ännu. Det menar vi. Jag har den här. Det är båt använda trädkronor och så. Dörrarna stängd in nu så. Skjuter bort åt Jasna håll. Ja. Jag tror vi kan... Ja. Kanske inte vill ha husen, vi kan ju gå fram, jag tror vi kan gå fram till då. Mm. Ja, runt omkring. Så kanske vi kan. Pusha Jasna eller något. De är lite för långt bort för mig egentligen. Ja. Men det är på andra sidan vägen. Men vi har ju folk som är mer sydöst också. Det är mitt i cirkeln. Ja. Alltså jag... De spränger mot vägen där bort. Pengar.
De springer mot en motorcykel. Jag har bara 3x, jag vet inte om det är en idé. Jag är inte så pressad. Han tog motorcykeln och kommer komma hit. Ja. Då går vi ut och möter upp då. Ja, hör dem. En lever. Jaha, han åkte vidare. Han stannar nu. Det kommer fler längre bort där då. Längre bort som i riktigt? Min ping, det är skitnära. Okay. Ja. Vi borde backa upp i bil. Ja, då ska vi spraya den när den kommer. Han kommer. Här är den. Efter den. Upp mot husen och tar den innan de går in i huset. Aj, aj, aj. Blankar runt. De är döda. Har de vänst? Ja, det har de. Så ibland vilken jävla king man är. Och suppressor vill du ha? Cheekbang. Allt finns. Kom ihåg att du var folk på det. Whoops. Ja. Ja, du får komma in här så kan du ta lite mens. Boost är mest ut. Ja, ta 3 energy. Fan, ska vi vinna en? Oh, det är kul. Fan, kör. Skit i det. Har de något riktigt sikte? Ta ett 6 i SP. Jag har ju spray i alla, så att jag kan fortsätta med det. SKS suppress. Nej, jag kör med. Ny cirkel. Ja. Vi ska inte fega. Pusha nu. Det verkar vara... Använd det här huset som... Här ser de där. Ja. Och så har du någon här nere till höger. Knocka en. Grymt. Tog 2. De sköt på husen och... En är här nere i ett käk. Han är övervåningen i huset. Dör han inte. Jag taggar han i check. Ett check på gul. Alltså det är ett sånt som du kan skjuta sönder. För det är ett, av trä. Mm. Akta husen. Han smokar. Jag tror han har gått ut på stenen. Ja. Vad säger husen du? Husen måste in också. Ja, husen måste in också. Ja, de måste in, men du har en kille nere på... Jag springer den. Bockar den ena. Oh, de skjuter från ett annat håll. De skjuter från syd. Flankar den där jävla. Aha. Fan vad han träffar. Vart var han? Söderut, jag ser här han inte. Där har vi enkel. Åh, en står med ryggen till oss, han är nere på gul. Jag tar han. Gjorde jag inte. Han är där på gul. Då har vi de här två här. Cirkelkanten. Bakom cirkelkant. Stenen där. Och de har cirkelkanten gul. De fick knocka den ena. De fick cirkeln. Och jag gick ut i den. Jag måste gå här. Alltså ja. Jag ser inte en jävel. Jag rör på. Han är bakom träd. Knocka en. Han bröll länge till. Jag vet. Någon tog med sågen aldrig. Det är upp till dig. Oh.
Vätterlund. Fan. Kan du se den här? Ja, en kommer, en står på det här trädet. Min ping. Han står siktad. Bakom trädet siktar mot dig. Nej, han kommer till där. Pusha. Fitta. Förbannat. Det var ju de där som jag knockade på. Som sprang över. Jag knockade den också, men det... Fan att han ens kollade ditåt. Mm. Jag såg han, det spelar ingen roll när han sköt. Det gick inte att se. Ja. När man än så är svårt att komma. Ja, det hade kunnat vara en mot en. Mm. Jag trodde det var bara två. -14 är inte så dåligt. Nej, jag har... Berillen har funkat bra ikväll kan jag säga. Det är sjukt att du svänger så mycket mellan vapnen. Hur bra de är. Det är det verkligen. Undrar om man blir van med dem eller om det är olika typer av lag eller... Ja. Jag tror mer på lag. Olika servrar, bättre och sämre ping. Mm. För ibland är ju umpen helt obegripligt bra. Mm. Men ibland så är det så bara, nej, ingenting där. Som ångrat sig vid köp av bostad direkt efter inflyttning. Mm. Tänkte man då? Ja. Lista av judar i Sverige. Alltså, Fint. Jaha, vad fan hoppar vi? Här. Okej. En hel skåd hoppar inte där. Kanske. Ingen aning. Men jag tror att de brukar dela sig kanske att ta det här stora brevet. Vi får se. När jag spelade med maskin då gjorde vi lite sådana här hopp där vi inte brukar. Det är inte uppfriskande. Ja. Oj, prison sniping, det här är... Kolla. Men du, då, eftersom ingen hoppar, jag tar det här på gul. Ja. Så får du hela det där. Så. Du har aldrig prison sniper från det här. Nej, nej. Det är nya. Så jävla hett. Ja, där fanns det ingen loot. Grusy. Nej, hon börjar kötta varandra. Oh. Beryl. Ja,
Hittar du något gott? Ja, 6-6-ans AR-suppressor till min M4. Och så har jag en beryll också. Var det någon som hoppar själv? Det tror jag inte. Det borde vi ha sett. Nej, jag tycker det. Behöver du mer? Bättre låt? Jag har ingen väst. Det ligger fullt här. Okej. Okay. I stora huset, mitten bara. Jag är ju framme. Okay. Jag tar bara första del. Ja, så. Hittar du 762 eller 556 så ta gärna med. Åh, fast. 762 och 556. Jag springer mot prissen. Han, någon tog liv av så där, tror jag. Alltså. Så det är nog rensat. Antingen tog han liv av sig för att ingen skulle få döda han eller så. Schabrandel. Ja, jag tänkte med att han var sist. Då är det våran loot. Ängla 2. 13-åriga ängla försvunn. Jag läste det. Första kommentaren var bara, jag får en dålig känsla eftersom hon heter ängla. Dropp rakt ut i vattnet. Känner de jävla flashback mongo. Ja, de som skriver på flashback måste ju vara fantastiskt. Jättemånga i de där mord- och brottstrådarna som typ bara, jag har en känsla. Man bara, mycket tyckare. Va? Tyckare och... Jaha, vad är det här för jävla nytt hus? Man kom upp på en liten... Var det här sen, patchen tror jag. Nej, här har du kommit upp på en liten vind, men det var det enda. Sen fick du backa tillbaks. Hako. Han verkar ju olotad. Ja, det är så spännande. Här uppe är det olotat. Förstod jag att det var någon som hade skinnflott en älg här, men jag tror att det bara var målat på väggarna. Här ligger det en, två, fyra.
Ja, någonstans ligger de ju. Det... Vilka kläder. Här ska jag ha. SLR finns här uppe i tornet. Hitta SKS. Okej. Beryl. SMG-grejer, mag, suppressor. Ja, det är bra. Låg alla här inne eller? Två. Borde ligga fler uppe där. Alltså. Trasig. Vad har de? En trasig treväst. Ja, här ligger en tredje. Eller den tredje. En tredje. Så. Extended AR skulle jag vilja ha. Ja, ja. Oj. Här låg det en. Man fick inte göra mycket den här runden. Här ligger det två. Fick inte heller göra. Jag tror alla gick på det där stora. För här är det olottat. Jag har en AR-suppressor över. Jag kan ta en till SQS. Två X, inget du behöver va? Nej. Cheekpad, något jag ska säga. Car, jag tar den istället. Ja, här hade någon varit. Det är som du säger, här har man inte hoppas än. Eller inte ens hoppa, inte ens vara det. Det är inga stora hangarer längre. Det är mindre. Ja, visst är det mindre på något vis. Ja, de har gjort om dem till något som ska likna fängelseceller. Här ligger två stycken. Snart kommer någon sån här bastukampar. Det tror jag inte. Skjuter av. Borde komma någon annan och kolla läget, tänker jag. Minifjord. Nej. Kom igen. SR-komp. Nej, jag kör suppressor. Du ska få en suppressor. Ja, men jag har bytt till cars. Eller har du en SR? Nej, det hade jag inte. Då slänger jag den då. Det ska vara på det sättet. Ja. Cheekpad då. Det har jag. Okej. Ja, ska vi gå mot Lepovka och ta den där kraten i vattnet? Vi ska se om någon har gått. Vi vet inte om någon hoppade där eller inte. Det finns en, vi har en motorcykel här. För det kommer jag ihåg. Kommer det droppplan? Vi får se cirkeln. Norrigt. Ja, fan är planet då? Där bort. Det var den här flare-grejen. Okej, det tror inte jag. Den kom ju från stunds. Och upp i.
Den droppar. Men det är spännande. Är det tillbaka? Ja. Så vi åker ta båt här. Ska. Ja. Jag har ju piratkläder på mig, det är perfekt. Ja. Jag sabbade min motorcykel. Så när du kommer in med båten, se om du kan krocka den i motorcykeln så att den... Ja. Fan. Helvete, det var inte alls bra. Oj då. Av vem? MK14. Hej då. Har jag ammo? Skulle vi haft AR-suppressorn kvar? Mm, skulle vi. Men jag har en AR, eller en kompis där. Ja. Det är så här roligare. Var skulle jag köra in? Här, fast du måste åka från det här hållet. Här där jag står. Du kan inte åka från det här hållet, för du ska in i det här. Typ tankhindret. Ja, där ser jag. Ja. Prova om du kan knuffa till den. Nej, de skjuter på den. Ja. Jag går och tar den. Vänta. Nära. Helvete. Uppe till vänster. Jag knockade en tog mig. Han är nedanför mig på ridge. Det finns en ridge här. Precis nedanför mig. Min ping. Han sitter och ressar. Han smokar. Skjut. Oj. Nej, men vad i helvete? Det är ett till team. Ett till Nej. Team in i husen som bara... Fast den ena tillhörde dem, va? Jag fick ingen kill. Jo. Det var en kompis till dem. Det var han i husen som sköt mig. Den där killen kommer ju, men han får det nu, han blöder ut, han har inte fuppan. Tack och bock. Ja, please. Va? Elvet. Han springer direkt på mig. Låta. Är det så kvitta? Ja. Fan. Jag vill ha fått dem där. Men då måste vara, det var två skåds alltså. Och den ena var... Nej, det var två i Nej, det var någon i husen som sköt mig. Ja. I samma skåd. Då måste jag vara i... Ja, jag vet inte hur många som... Jag knockade en. Sen var det en kvar där. Och han trodde jag att du sköt av. För jag fick min kill. Eller sköt du av han som var knockad? Eller sköt du han som höll på att resta han som var knockad? Nej, jag sköt han som stod upp. Men det var han i huset som sköt mig sen. Ja. Ja, men då fick du fick en kill. Jag fick, okej. Okay. Mm. Du fick en och jag fick en. Yes. Ja. Men jag tror det hade varit kul att köra prison sniping från det här hållet. Ja. Det tar väl lite längre tid. Ja, visst. Ja, det är en bit att springa, men man får ju helt annan inblick härifrån. Om man kan gå ner i hus. Hämnd via dark web.
Hemligt föredrag kommer att hållas i Stockholm, skakar Sverige i grunden. I grunden konspirationer och alternativa teorier. Jag gillar den, skaka i grunden också. Ja. Monotop. Nazism och nyandlighet. Nazism och nyandlighet. Ja, det är lite dåligt att tycka. Måste man dra till det här? Jag tänker inte jag gör. Vägra. Kanske finns bil. För mig räcker det. Bil finns också. Bil finns rakt nedanför på vägen. Ja, ta den. Jag tror inte att det är någon som går på prison. Nej. Mansion Lipovka har vi folk. Så ligger det saker här ute. Oh, cirkeln. Skithuset då? Nej. Inget mer sen. Han mejlade ju och bad om ursäkt. Ja, men det är lite suspekt att det brinner ner, vad heter det? Samtidigt som han börjar prata om att han ska därifrån. Ja, det är ju riktigt. Utta. Jag förstår inte heller vad poängen med det skulle vara. Han kanske hade grejer som skakar Sverige vid grund. Han kan ju vara ett riktigt flashback-troll. Ja, jag visst. Jag bor på skithuset. Fråga mig vad du vill. Då ska vi kunna springa in i kälten. Du har en M24 här om du vill ha. Oh. Kom. Undrar om Mansion går prison eller Lipovka. Ja. Eller om de ska kanske sugna på att pusha oss. Den ligger lite intryckt i tjacket. Typ i väggen eller något. Här för mig. Ja, då. Behöver du några grepp? Ja. Jag har vart grip på björk. Jag tar det nu. Jag
åker runt runt på dig som en skärrening. Aj. Nej, bara prova. Ja. Kom igen då, full auto AR. SKS kan du få. Ja, det har jag redan. Släng pöman och ta en hus igen. Droppa ut den. Hatar roten där uppe på låd. Ja, där var du, lilla jävel. Är det bara här på det här liksom? Måste man springa ut nu och in igen? Nej, man kommer upp till. Okej. Okay. Se till maskinen sen. Fan, skitbra det. Mm. Eller skicka en screenshot till maskinen. Loten är väl inget fel på. Det är att hoppdroppa här med andra och få stryk mm. som inte är så hett. Exit står det på den. Då går jag hitåt och så kanske vi hittar mer loot. Ja, du tänker så. Ja. Kolla ett red dot till mig. Suppress. Det är värdelöst. Suppressa till. Ja, suppress. Kanske ska jag på SKS en stund. Till. Fan, en extended mag och en SMG komp så är ju... är ju usin. Gittan. Här har du ju några grepp över oss. Ja, just. Ja, jag hade ett vertical redan. Naja. Det var ingen kikpen, nej. Skulle haft med 556, men det där nog är det. Jaha, det slängde jag någonstans. Ja, men... kommer du ut nu så är det bara pratt. Jag tror inte vi är ute än, eller är vi det? Jo, nu hör jag musiken. Här då. 3x. Nej, jag har ett 8. I och för sig, det kan ju vara lite grovt. Men... där är 5-5-6. Lightweight. Så, nej. Car. Ja, jag hade ju M24. Ja, det är väl den största. Jag behöver fortfarande extended SMG och extended A. Hur har du det med first aids? 1. Jag tar 2. Boosts då. 2-2. Ja, där då. Ja, nu står det exit här. Ut. Vi gick ju inte ut där vi ställde bilen. Ja. Den ligger. Vi har en till bil här bort. Ja. Ska vi åka direkt? Mm. Kanske vi ska. Vart ska vi då? Ja, åka ut till kusten där på det. Det är inte öppet här bak.
Ja, då kommer vi åka emellan Mansion eller Parkrun. Då kan du gå till Prison. Ja, här bestämde. Jag vet inte. Vi åker dit. Så är det svårt. Stor sannolikhet att någon kommer att skjuta den mot oss. Hur många var det som hoppade i Dubrovka? De borde ju inte vara helgen. Ja, de borde ju inte vara kvar på Mansion. De hoppade där. De gjorde det. Kan jag tycka Dubrovka, om det var fler som hoppade där kanske. Halverade jag. Det där var... Annars... Ja, kanske. Jag kan ha ut den där huset. Det pockar när jag har gått upp i ett. Oj. Ja, det är det här som det. Cirkeln. Det är Lipovka som är i mitten. Ja, men det... Det är att ta oss härifrån som är lite knep. Jävla car, vet du. Bilen som tar jucka. Jaha. Jag rör mot nästan. Mot röd. Som du hade markat. Ja. Kanske ser någon dropp här ut. Ser en kille på ananas. Kul. Modellen på huset är superfull för att det är så långt. Men ja, där sprang han ut. Spelarna ser man ju hur långt som helst. Gick han höger eller vänster? Jag såg han. Höger. Okay. Kommer plan. Droppe, va? Där, ja. Den där blir svår att ta. Inte bara svår, antagligen dum. Du tänker Lipovka kommer jag. Ja, vi får se vilken som är dum nu. Precis. Jag har ett 4x i alla fall. Det är ju riktigt långskott det där. Fanns det någon båt som de springer ut? Jag ser ingen. Jag tror ingen kommer att ta den där. Det... Nej. Jag simmar, ja. Det kan finnas en båt här på Gulish
som någon skulle kunna ta. Jag är mer orolig över ananaskillen. Han kanske smyger upp här i ryggen på oss. Ja, vi behöver inte kolla på en låda. Precis. Kan ju komma och det knarrar ifrån och gå in. Det också. Och där åker en bil efter vägen, eller mot tryck. Bakom oss kommer det folk, norr. Nära, med husen. En buggy var det, så de är bara två. Ja, alltså han är nedvåningen. Ja, se. Lotade du det där huset eller? Nej, det är olotat. Han kommer ju märka snart att nästa hus är lotat. Tänkte om man kan skjuta han i bugg. Ah, ja, ja, ja. Det har väl aldrig hänt, men... Se, jag vet inte vad buggen står med. Den... Jaha, han sitter i hörnen på huset här. Ja. Ska jag... Nej, han är ute, han är ute. Nu går han mot... Nej, han gick tillbaks. Han såg väl att han har lotat nu. Nu är ute. Nu kommer de gå till buggen, tror jag. Kan du säga... Är det två? Eller? Han är nere. Nere en har jag sett bara. Ja. Uppe. I det närmaste huset, eller? Ja. Det är market. Jag ser han. Jag vet inte om jag ska... Han tror han är ensam. Ja, han står och kikar. Vänta, han är kvar i rött hus. Ja, nej, måste han kika norrut. Snart kommer han att se mig. Nej, han sitter, fan han sitter. De är två. Båda sitter på övervåningen bredvid varandra. Det är hela grejen. Ja. Snart så. Han har en suppressor. Nej. Den ena flyttar buggen. Nu ska de dra. Push, jag pushar. Vem tog du? Han på buggen eller han? Han är buggen. Den andra sprang därifrån. Ja. Jag pushar härifrån, ja. Jag ser dem. Fan. Såg. Vänta, jag ser dem, ser dem. Jag tar dem. Så, de är döda. Man såg ju han såhär, kom nu då. Stanna vid en och så bara... Vad finns det? Båda två ligger här. 8x. Ja, de kryper in här. Ja, ja. Jag tar något sikte av. Fan, ska jag byta? Vad har de för sprayvapen? M4 av båda två. Jag kör ju Uzi. Lite jag till. Kom ihåg att folk har hört det där nu så att... Sådär. Där, extended som igen. Så. Ja, jättemycket mets. Behöver du något? Nej. Jag behöver ett extended arm shake på den. Ja. Där ligger här för fan. 6x, 4x, 3x. Ja. Nu är det dropp. Någonstans. Ner på strand. Eller in i Lipovka. Alltså. Då skulle man haft 8 ja, kanske. 4x. Ska man ha... Vill du ha 8? Jag tog ett 6. Ja, jag slängde ett 8. Wow. Då skjuter de det där huset som... Eller nedanför. Det låter som
åt ananas håll, låter det för mig. Här borta tycker jag verkar. Jag skulle säga kanske bara gul, ja. Det kan vara fel. Ja, det är så, okay. En pungcirkel. Inte så långt. Springer den på stranden då? Ja, är du så pressad kan du väl? Nej. Jag vill. Ja, här nere har vi folk. Tre squad. Minst. De springer bort ifrån oss som tur. De springer mot annars neråt. De springer 2.40. Okay. De kan man springa efter och ta i ryggen. Det är kul. Och sen de ska... Det var de som sköt. Jag spottade dem. Ja, det ser jag dem. Ja. Om du skjuter får jag vinkel på dem här. Kanske. De ska ju över vägen. Har de fordon? Jag ser dem inte. Nu har jag tappat dem. De är typ nedanför mig här på röd. Jag. Ja, jag spottar en ja, de pushar liksom mot, någon mot stranden. Undrar om det var strandens kompisar. Med tjacken. Nu går de mot övervägen. Jag har ingen cover. En är kvar på våran sida. Ska vi ta han nu? Eller nej, vi kan springa efter. Vilken då? Nej, nu. Han kommer att se mig. Nej, det gjorde han inte. De springer upp på ananas. Ser de. Snart så. Eller så springer vi efter dem bara. Springer efter. Han tittar. De har en kille som är lite alert. Han står och tittar nu mot dig, ser det ut som för mig. Han är den enda som håller koll bakåt. Nu springer de. Tar en boost. Precis, dra boost, fas 4. Så får vi springa in och ta dem i... Ja, ser dem där. Han håller på att kika åt mitt håll till och från. Jag måste... Kuken... De ligger två stycken där. Här på mig. Skjuta. Jag sköt han som var knockad. Han andra springer där. Jag måste dra. Fan. Kuk. Han är från stand. En är kvar i tre stacken. En drog i bil. Och en är på stranden. Akta tre stacken. Fan vad illa. Men jag fattar inte vad som hände. Det var en nerifrån som sköt. Tre stacken. Aj, granat. Jag kastar en granat igen. Ingen smoke. Kastar en smoke emot honom kan jag springa upp och kasta granater in på honom. Ja, ska vi pusha honom då? Ja, jag vet inte vart han är. Tre stacken. Vi kör. Ja. Eller så har han gått ut. Nu måste han nästan ha gått ut. Ja, jag tror. Han är nog efter cirkeln. Längre fram. Längre fram då. Ja, här bort. Nej, han träffade. Jag borde se igen. Ja, där.
Cirkeln kom. Taggan med M25 för 20. Han springer i höger sida. Okej, okay, jag ser en av dem. Min granat. Min smoke. Vi ska springa in cirkeln. Vi ska springa in här. Jag sprang mot dem, jag vet inte varför. Nej! Jag tror han är död, han dog outside place. Han måste bara in. Helvete. Det där var lopp. Det här folk då. Vad är cirkeln? Den är nere på beachen. Så det är bara att välja. Jag ser folk nere på beachen. Vi går runt här. Vi går runt och så får vi ta bil. Det är folk i cirkelkanten. Någonstans. Träffan. Jag pushar. Nu vet jag vilket träd han sitter bakom. Han springer vänster. En av dem springer vänster i alla fall. Ja. Fast vi kommer av, ja, vi får ju... Vi får försöka bara ta oss in. Det är helt öppet mot beachen. Han är bakom den här ridgen. Vi måste gå se han här. Ja, men han kommer inte att dyka upp förrän han är typ här. Okej, okay. Ja, jag måste nog gå här. Han står ju där bakom och skjuter mot en annan. Det är ju bra i och för sig. Resten är nere på beachen. Har fullt upp. Ja. Ja, frågan är om vi ska gå bakåt och pusha beachen. Beachen är tyst nu. Så att de är där. Det finns ju glass, den här trasiga bilen. Den springer mot. Nu springer han, det där aset som vi... Taggar en gång bakom det där. En i kärnet. Han är bakom trädet. Ja. En kille kvar på beachen. Knocka han på bättre trädet. Jag tror att du ska. Jag tror att vi har folk här nere på beachen. Ja. Gå upp den här stenen så. Min dora. De är här nere någonstans. Det är bra läge för oss. Två kvar. Jag ser en av dem. Här borta. Taggan på trädet. Vid bilen, brinnande bilen. Men det är två kvar. Via cirkeln. Pengar igen. Jag vet inte om jag kan. Han var på det trädet. Men det är två kvar. Jag har bara sett en. En kan lika gärna ligga här nere vid mig. Nu smokas du vid det trädet. Någon sköt mot mig där. Ja, nu måste vi skjuta lite. De försöker gå neråt. De går ju neråt, jag går ner och skjuter. Du måste pusha, för de tar cover här nere. Här kommer en. Båda två. In i smoken. Båda två är i smoken. En granat där, en vid bilen. Ja, nästa är i smoken nedanför. Kom även mig. Fan. Så jävla gött. Husen också. Lätt. Ja. Det tjänar vi. Ja. Kämpa för fan. I fan. Ja. Ska vi se. Mastery.
Jag fick bara två kills, vart det inga. Jag tror inte vart någon master för mig. 445 damage. 14 damage med Uzin, och det var på den sista som jag fick. Ja, M24 funkar. Ja, det var ju grymt när det... De där som låg i backen var jättehärligt. Sköt första som låg ner bakom något träd bara, och sen så gick jag ner direkt och sköt den andra också. Ja. Här kan man hantera den så. Ja, det är den bästa, att den gör ont som funkar för mig. Ja. Ja. Vi slutar på topp eller? Ja, jag tror det. Det känns som att det är säkrast. Blir det med. Nej, men kul. Kul. Stänger vi ner den här streamen.